välkommen till Täby Golfklubb, min hemmaklubb. Vi ska fortsätta fittingserien och det ska vi göra genom att testa den kanske hetaste nyheten ute på i Torvägarna just nu. Det är ju Epic Driver. Och hur har den lanseringen gått, Johan, själv? Över förväntan. Vi har väl sålt en 5 gånger så mycket som vi har forecastat än så länge. Och som ni minns så var ju den gamla Great Big Burton var ju den som var min favorit förra året. Så att det ska bli himla kul att prova den här, tycker jag. Jag tycker bara vi kör igång helt enkelt. Först testar jag med min gamla driver så vi har någonting att jämföra med. Nej, det finns ingen driver som fixar din sving. Den måste du jobba på själv. Vi har gott om tid på oss fram till maj. Ja. Epic finns i standard och i Sub-Zero som är den lågspinnande, lite mer toriga versionen. Något av de här huvudena kan passa allt ifrån Sune som är 48 och slår driven 185 till Johan Sköld, ja, som ibland slår driven över 200. Otroligt bra resultat av en ganska medioker sving. Många tror ju att Sub-Zero är en svårspelad driver, men båda är precis lika lättspelade. Om man ska gå på estetik när man tittar vid adressering så är jag förtjust i Sub-Zero, måste jag säga. Det är något som vi faktiskt, som vi märker med Jailbreak, gör att eftersom chassit är mycket styvare så blir det mycket mindre vridning i klubbhuvudet på dåliga träffar. Vänta. Den där Jailbreak-teknologin, hur funkar den? Om ni kan vara ett litet fängelse här då, Conny och Johan, ni håller sådär. Så säger klubbhuvudet i träffen. Alltså det expanderar mellan Sulan och här kronan. Ja. Så då har vi Epic Driver som ser ut ungefär så här. Och då så expanderar den. Och vill komma ut ur fängelsen. Men då håller Jailbreak-teknologin fast huvudet. Och vad händer då, Johan? Ja, det gör att vi får mer trampolin, en jävla skjuts i bollen. All right, dags att summera. Den här är ljuvlig träffen. Och uppenbarligen så spinner den ju väldigt lite. Och det är fint. För lite kan man säga ibland. Men om vi bara tar min gamla driver som vi sa några år på nacken. Den spinner kring 3000. Här är jag bekväm på 2000. Mm. Det är några saker som markant skiljer. Spintalen som du var inne på. Sen det andra, smash factor. Det vill säga hastigheten du får ut på bollen. Alltså den här låg du och snittade ungefär 1.48-1.49. Mm. Och din gamla har du legat och snittat strax över 1.40. Ja. Så det är en väsentlig skillnad. Jag brukar säga att du blir bestulen på meter när du inte har en högre smash factor än så. Mm. Superkul hur som helst att få testa Epic Driven. Det har jag sett fram emot väldigt mycket och jag tror att jag ska stoppa den här i bagen inför säsongen. Tillbaka till oss igen.